Och då tar vi godnatt utav Rom här. Här står jag nu framför Colosseum och det är lika imponerande på kvällen som på dagen. Och det är fullt med folk här. Och bakom mig här till höger så har vi ju då det här väldigt intressanta monumentet. Konstantins triumfbåge då, som restes för att hedra honom. Han seger över sin medkejsare Maxentius då, som var besegrad i slaget vid den här Milvian Bridge 312 efter Kristus då. Och då drevs Maxentius ner i Tibern där han avled då, eller drunknade då. Och den här triumfbågen är intressant på det viset som jag nämnde tidigare, att det är bara delar av den här då som är så att säga ursprunglig då. De övre panelerna är från tidigare kejsare, tror Trajanus eller Hadrianus, och de här undre runda panelerna ska visst vara från Marcus Aurelius, återigen osäker på vilken kejsare, men det är i vart fall inte Konstantin den stores arbete. Han har återanvänt dem, han har också omdesignat sina bilder så att det ser ut som det är han. Och under de här runda panelerna då, så har vi då runt om hela triumfbågen då bataljscener. De är från Konstantin den store då. Och det här är väl kanske den mest imponerande triumfbågen som står kvar i Rom. Och det finns ju, som jag nämnde tidigare, två välbevarade triumfbågar till här uppe på Forum Romanum och lite längre bort, nämligen Titus triumfbåge som restes med anledning av segern över, eller den judiska revolten då, och Septimius Severus triumfbåge som står uppe vid Kapitolium då, som jag filmade tidigare. Och som jag sagt, det här är ett levande museum. Hela Rom är ett stort museum. Var man än går är det arkeologiska utgrävningar, 2000-åriga monument som står välbevarade då i de flesta fallen. En hel del monument, delar av monumenten däremot rekonstruerade då. Och det som är intressant med Colosseum är ju också att det har använts som ett stenbrott. Man har alltså tagit den här marmorbeklädnaden från fasaden under renässansen. Det är flera kardinaler som har byggt sina palats här i Rom och använt den här marmorfasaden till sina egna palats då. Hinner jag med återigen så ska jag filma och berätta om de palatsen då, men även om jag nu är här 4,5 dag så är det intensiva dagar då va. Okej, mer imorgon, och imorgon blir det Kapitolium då och museerna där med Marcus Aurelius ryttarstaty och vargen då med Romulus och Remus. Jag kommer filma mer och berätta om det imorgon. Okej, tack ska ni ha. Hej.